2. Kör. Kapaciteten de är väg kvällens sista lopp. Galopp för ett Jolo Memphis invändigt 3 Spirit from Hill Mitte i banan 4 Melby Mogli. 4 Melby Mogli till täten före 5 Greta SE. I ledryggen följer ju 3 Spirit from Hill. Där bakom som tredje 7 Nyatix lucka till fjärde 6 Poigi. Där bakom som 5:e 11 Urgent Beat sedan följer 9 Tritisha där bakom 13 Ronya Avenue. Det är då favoriten 4 Melby och Daniel Weinstein som kommer in för halvvarvet, halvvarvet på en 22,8. 4 Melby Mogli före 3 Spirit From Hill som då galopperar. Ja, har nu närmaste ledaren 5 Greta SC där som först i andra 6 Sepoigi lägger sig nu som tredje. Diskvalificerad nummer tre, Spirit from Hill, Jessica Sidbeck. Tredje invändigt för sex Poigy där bakom som fjärde, sju eh, Neatix. Sedan följer elva eh, Urgent bitar bakom nio Tritisha. som då har sin rygg 13 Ronja Avenue och avslutar gör gör 12 SP Eagle. Samtidigt passerar vi varvet på en 22,1 det är 4 ML på Mögli 5 Greta SC 3D6 Poigi. 4:e 7 Niatix 5:e 11 Urgent Beat. Där bakom följer också lucka till 9 och Som då har där bakom 13 Ronja Avenue 12 SP Eagle. Där finns också ett Jolo Memphis. Strax då inför 1500 meter fortsatt fyra melby, melby Vi passerar 1500 meter på en 20,9. Då kör man där framme när man har cirka halvarvet kvar till mål. Lycka till den andra som är då fem, Greta SC. Tredje för sex, poäng i fjärde sju, Niatics femte elva, äh, Urgent Beat. Vi är då i mitten av slutspelet nu. Daniel har kör på där framme med fyra Mel Melby Mogli. Närmast följer det gör fem Greta SE som hänger på där bakom. Vi har då här med cirka tvåhundringen två kvar fortsatt fyra Melby Mogli. Längre bak försöker även fem Greta SE den sista biten, men Daniel Wäjersten ser ut att kunna sitta säkert den sista 100 meterna kvar till mål. De skapar avstånd. Det blir då fyra Melby, Melby Mogli för fem och sex. Jag träffade Daniel för tävlingarna ikväll och då har ja, en riktigt bra vinstchans och det var fyra Melby Mowly och det visade sig. Ja, jättefin häst som eh, har tagit lite tid på grund av lite problem med, med han fick kolik och, och tvingades vila länge efter operation så att det är väldigt glädjande att han är tillbaka och, och levererar på bra sätt. Stabilt hela vägen ikväll. Skötte sig utan anmärkning och, och ja, pinnar på bra vid upploppet. 15,5 sista varmen någonstans. Ja, jag hade 15,5. Ja, det, det är lite svårt. Det är, är riktigt vinter nu, så att det är inte de snabba tiderna heller. Och, och, ja, så det får väl anses som bra. Nöjd med kvällen i övrigt? Ris eller ros? Nej, men det är klart, två segrar och, och så, där, så att Sen är det alltid någon häst som gör bort sig. Och så där, men, men det är klart, två, två fina unghästar som vann lopp är man ju väldigt glad över när man åker hem. Fortsatta eh, resan går till Sola på lördag. Vad har du att bjuda på? Vi har fem stycken som startar. Det är väl ingen så där som känns som något singelkryss, men fina hästar som som att hävda sig om det stämmer lite. Laddat för Östersund och nästa lördag. Vi har fyra fem hästar av er som ska tävla eh, där. kompetitivt och, och som som har vunnit V75 här och ja, några några fina hästar till. Vi återkommer till det. Stort grattis! Tack så mycket! Till Mellby Gård och skötaren naturligtvis.